السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مينا ديربارا سيسكون jag vill börja med att hälsa er välkomna till den här serien, vilket är den första episoden, första delen av förklaringen av den här boken. Och inshallah ta'ala, vi inleder med min egen inledning, varför jag har valt just den boken. Vad är meningen, vad är tanken, vad bygger den här boken på och så vidare. Som ni känner till så valde jag boken Sifat Salat An-Nabi, profetens bönbeskrivningen ifrån början till slutet, från det man säger Allahu Akbar min takbir, från det man säger Allahu Akbar för att tillträda bönen, till avslutandet när man säger Assalamu Alaikum wa Rahmatullah och man avslutar bönen, och lite grann kanske innan allmänt om bönen. Så Allah subhanahu wa ta'ala har föreskrivit bönen över muslimerna, bön som är en relation mellan tjänaren och skaparen. Bön är ett sätt att koppla av. Bönen är ett sätt att lasta av sina bekymmer. Bönen är ett sätt att samtala med skaparen Allah subhanahu wa ta'ala. Under bönen så är vi närmast Allah subhanahu wa ta'ala. Som vi känner till hadithen enligt Bukhari och Muslim. Så att Allah subhanahu wa ta'ala vill koppla oss med honom på ett eller annat sätt. Allah subhanahu wa ta'ala vill vårt bästa. Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi ska och koppla det med honom subhanahu wa ta'ala. Allah vill lära oss hur vi kan gå igenom problem, bekymmer, och det genom bönen. Som vi känner till i hadiserna, profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Så fort det var någonting jobbigt, så fort det var någonting besvär, så fort det var någonting som hade hänt, vad gjorde han? Han vände sig till bönen. Allah subhanahu wa ta'ala i kapitel 2 surat al-Baqara, vad är det han säger? وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. Ta till hjälp. Genom vad? Sabr, tålamod. Och vad? Bara tålamod. Nej. وَالصَّلَاةِ och bönen. Så man söker Allahs tålamod. Man har tålamod och man söker Allahs hjälp genom bönen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, så länge som han kände svårigheter i livet, han vände sig till bön, subhanallah. Han brukar alltid säga till Bilal, arihna biha ya Bilal. I ett annat uttalande, arihna bis salati ya Bilal. Så att, låt oss få känna lugn och ro i det, Bilal. Låt oss få känna lugn och ro i salat. Med andra ord, gör azan, gör iqama, så vi kan be. Bönen är en relation mellan dig och Allah, subhanahu wa ta'ala. Jag har sagt till många av våra syskon i islam, i olika föreläsningar på olika ställen, avbryt aldrig bön, oavsett vad du gör, bror. Oavsett vad som händer dig. Oavsett vilket synd du begår. Visst, det är haram. Visst, du ska sluta. Men avsluta aldrig med bönen. Avbryt aldrig med bönen. Det ska vara att bönen är en sak och allt annat gör en annan sak. Du ska inte koppla ihop dem. Du ska inte på grund av dina synder låta bli att be. Nej, du ska tänka som så här. På grund av min bön så kommer Allah subhanahu wa ta'ala att få bort mig från synderna. På grund av bön så kommer Allah att vägleda mig. På grund av bön kommer Allah att hjälpa mig. Och så vidare. Så mina dyrbara syskon. Allah subhanahu wa ta'ala, det första som han säger på domedagen. Det första han frågar om. Det första han kollar efter. Det första han tittar på. Det är salat. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, han säger awwalu ma yuhasabu anhu al-'abd yawm al-qiyama as-salat. Det första som en tjänare kommer att tillfrågas om på domedagen är salat. Är salat. Din koppling med Allah subhanahu wa ta'ala är det första. Och till Allah subhanahu wa ta'ala tillhör det bästa exemplet. Om din pappa har varit bortrest, eller om du är bortrest från din pappa och du håller inte kontakt med honom, så fort han kommer tillbaka, vad är det han kommer säga till dig? Du avbröt kontakten med mig så fort jag gick iväg. Kontakten är väldigt viktigt att hålla den, mina dyrbara syskon. Så det är därför vi måste be. Bönen är det som lyser vår väg. Bönen är det som lyser vårt hjärta. Bönen är det som får oss att koppla av. Bönen som får verkligen blodcirkulationen att sätta igång när du ber. När du går ner i bugning, går ner i nedfall, rukur och sujud. När du gör dina plikter, det är som du tränar din kropp, subhanallah. Du låter blodet cirkulera och komma till ett ställe som aldrig kommer fram egentligen. Så att mina dyrbara syskon,
Men vi ska inte, vi tänker inte på salat att det är en träning. Absolut inte. Det är en koppling med Allah subhanahu wa ta'ala. Det är det som urskiljer mig och dig. Om vi är troende eller inte troende. Enligt uttalande från profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Det som urskiljer oss från dem, alltså icke-muslimer, är salat, är bönen. Så den som utelämnar den har begått en otrohandling. Har begått en otrohandling, mina syskon. Allah subhanahu wa ta'ala beordrar dig som en man. Ordagrant man, yani subhanallah, jag behöver inte förklara så mycket. Som är en man, som har ett ansvar. Som ska se till att allt ska funka. Vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger? Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha. Beordra din fru, alltså hemma, att utföra bönen och ha tålamod med henne. Ha tålamod med henne. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala har aldrig sagt till en kvinna och beordra din man för att be. Nej, han sa till dig som en man. Det är ansvaret som ligger på dig. Det är du som är ansvarig för hela familjen. Om du sköter dig, kommer dina barn att sköta sig. Om du ber, kommer dina barn att be. Subhanallah. Så att mina dyrbara syskon, profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, han lärde oss hur vi ska be. Det är därför vi utgick från den här boken Sifat Salatun Nabi för Sheikh Albani, och Allah subhanahu wa ta'ala var barnet över hans själ. Vi känner till sheikhen, jag behöver inte gå in och definiera en hel sittning. Vem var sheikhen och vad gjorde sheikhen? Den som är intresserad, inshallah, kan läsa om Sheikh Albani. På nätet det finns mycket att läsa om honom, rahimahullah. Och den som vill fördjupa sig i vad sheikhen har skrivit, inshallah, i hela boken. Alltså i grundboken, det här är sammanfattning. Så det som vi ser överallt hos alla våra bröder, det är en sammanfattning av den stora boken som består av 13 volymer, subhanallah. Där sheikhen gick igenom hur man utför bönen. På vilket sätt? Vad är det som är rätt? Vad är det som är fel? Yani profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger ett uttalande. Wallahi, yani, om vi bara tänker på salat, tänker på dess innebörd, tänker vad den gör med oss, tänker på resultatet som vi får hos Allah subhanahu wa ta'ala i det nästkommande, vi kommer inte göra annat än be. Subhanallah. Vi kommer inte göra annat än be. Vända oss till Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är inte bara vi som är muslimer, alltså som är, så att säga, tillhör islam idag, som har bett. Profeten Isa, han hade bett. Profeten Musa, han hade bett. Alla profeterna hade bett. Alla sändebud, de hade bett, subhanallah. Så mina dyrbara syskon, håll dig kopplad med bönen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, han säger i ett uttalande, Allah i innebörden, Allah subhanahu wa ta'ala har föreskrivit 5 böner över sin tjänare. Den som utför dess wudu och dess rukur och dess sujud och dess khushu'. Jag säger meningen, orden på arabiska. Den som utför dess tvagning, dess bugning, dess nedfall, dess koncentration, gör dem på rätt sätt, så har man ett löfte över Allah subhanahu wa ta'ala att ge en förlåtelse. Och den som inte gör det, det är upp till Allah subhanahu wa ta'ala. Om han vill så ger han individen förlåtelse. Om inte han vill så kommer individen inte att få det. Med andra ord straffas. Just det här uttalandet är från Abu Dawud. Så mina syskon, profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam vill också förkunna för oss. Innan salat, vad är det man gör? Tvagning, wudu. Vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Liknelsen av de 5 dagliga böner. Liknelsen av de 5 dagliga böner, مثل الصلوات الخمس. Subhanallah. مثل الصلوات الخمس. Liknelsen av de 5 dagliga böner som en av er som har en flod som rinner utanför ens hem. Som man tvättar sig 5 gånger genom den här floden. Allahu Akbar. Finns det något smuts kvar på kroppen, säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Följeslagarna säger nej. Alltså, sådant är det med de 5 dagliga böner. Allah subhanahu wa ta'ala raderar bort synderna så som vattnet tar bort smutsigt. Allahu akbar. Du gör wudu. Jag tog wudu som ett exempel. Här är det inte wudu, det är salat. Men jag tog bara wudu för att du renar dig. För att du ska förstå. Allah subhanahu wa ta'ala renar dig och mig med salat. Så måste vi be med koncentration. Vi måste vända oss till Allah subhanahu wa ta'ala. Vi måste veta vad vi gör. Vi måste veta vad vi gör. Subhanallah.
Vi måste veta vad vi gör. Vi måste älska salat. Vi måste vända oss till salat. Subhanallah. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger i ett uttalande, subhanallah, 7 typer av människor kommer att skuggas under Allahs skugga på domedagen, under skuggan av al-arsh. En av dem, en man vars hjärta är hängande i moskén. Vad gör man i moskén? Det är salat. Det är zikr. Det är att åkalla Allah subhanahu wa ta'ala, åminna Allah subhanahu wa ta'ala, att be till Allah subhanahu wa ta'ala, att vända sig till Allah subhanahu wa ta'ala, att be Allah subhanahu wa ta'ala om förlåtelse för sina synder. Yani så fort ditt hjärta är kopplad med salat, bror, syster, så fort ditt hjärta är kopplad med salat, så är ditt hjärta kopplad med skaparen. Så är det inte behov av någon överhuvudtaget. Wallahi, ingen överhuvudtaget är vi i behov utav. Så fort vi har skaparen, Allah subhanahu wa ta'ala. Det är Allah som styr allt. Om du har Allah med dig, vem är det som du fruktar? Hur kan du få Allah subhanahu wa ta'ala med dig? Hur kan han hålla med dig? Hur han kan hjälpa dig? Hur han kan stå vid din sida? Genom att du gör som han vill. Genom att du utför dina plikter. Genom att du håller kontakt med honom. Genom att du vänder dig till honom. Genom att du går ner i nedfall för honom. Genom att du gör så som profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam gjorde. När hans soldater dog, han vände sig till salat. När hans fru Khadija radiyallahu anha wa ardaha, må Allah vara nöjd med henne, han vände sig till salat. När hans farbror dog, som gav honom så mycket hjälp, han vände sig till salat. Innan han skulle ut på ett slag, han vände sig till salat. Han vände sig till dua. Det är också koppling med Allah subhanahu wa ta'ala. Så mina dyrbara syskon, den här boken som vi kommer inshallah att gå igenom, en bok som är väldigt viktig. Vi tog den här boken, eller jag valde den här boken, för att bönen är den viktigaste. Subhanallah, vi ser i moskéer, när du går i moskén, så ser du i moskén att folk ber slarvigt. Bry sig inte om de är klädda på ett sätt. Bry sig inte om någon kroppsdel syns av dem som inte ska synas. Bry sig inte om de har gjort vudu på ett sätt. Bry sig inte om de gör rukur, bugning på ett sätt. Eller gör sujud, nedfall på ett sätt. Bry sig inte om sitt tillstånd. Så fort man tillträder en salat börjar man tänka på allt annat i livet. Så fort man är på väg in till moskén så börjar man tänka på det världen som man egentligen lämnar och kommer in till moskén. Min bror, min syster, den stunden vi kommer in till moskén, vi ger ryggen till världen och vi vänder oss till Allah subhanahu wa ta'ala. Glöm allt! Bröderna som går in med mobilerna på och ljudet är på och melodin kommer igång. Fukta Allah subhanahu wa ta'ala. Låt ditt hjärta vara kopplad med skaparen, inte med skapelsen. Och du kommer se att ditt liv kommer ändras. Ditt liv kommer ändras. Bönen löser dina problem. Bönen ger dig styrka. Bönen låter saker och ting gå på rätt sätt. Bönen löser dina familjeproblem. Löser dina problem med dina barn. Löser dina problem allmänt. Wallahi, jag är ansvarig för vad jag säger. Bönen löser allt. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han blev beordrad att be nattbönen. Det var order. Det var ingenting han hade välja på. Varför? Inna fanulqi alayka qawlan thaqila. Vi kommer att belasta dig med tunga ord. Vad är det? Budskapet kallat till Allah subhanahu wa ta'ala. Någonting stort. Okej, vad är det för hjälp? Du ska be, hålla kontakt med Allah subhanahu wa ta'ala. Och på grund av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam älskade salat så mycket, så brukar han be jättelänge. Subhanallah. Han brukade be länge om nätterna. Varför? För att han finner lugn och ro. Han finner glädjen. Han finner kopplingen med Allah subhanahu wa ta'ala. Han finner glädjen i sitt hjärta. Det är klart. Och till Allah subhanahu wa ta'ala tillhör det bästa exemplet. Om du hade gjort det, om du hade funnit den här glädjen, så vill du inte göra annat än be. Du vill vara så länge som möjligt i bön. Men subhanallah, om vi går in i moskén och imamen han läser en sida från Koranen, det är kört. Och vi hotar honom, gör du det en gång till så ska jag gå till en annan moské. Men subhanallah, 90 minuters film har vi möjlighet att sitta. Om du har förlovat dig med en tjej, du vill gärna sitta med henne ett helt dygn. Du vill gärna sitta med henne, men 10 minuter för salat orkar vi inte. Varför? För att vårt hjärta inte är kopplat på rätt sätt.
Den är felkopplad. Det är en kortslutning i vårt hjärta som vi bör vakna tillbaka. Mina syskon, den här boken som vi har valt, Sifat Salat al-Nabi, profetens bönebeskrivning, inshallah, som vi kommer att gå igenom, jag vill inte säga i små detaljer, men vad är rubrik, vi kommer att prata om det, säger vad författaren har sagt. Författaren säger att han har använt sig av endast autentiska hadiser. Så att allting som vi läser från den här boken, inshallah, det kommer att vara autentiskt, och ni känner säkert till boken. Den finns även på engelska, inshallah, som ni kan säkert ladda ner. Om du bara skriver med latinska bokstäver Sifat Salat al-Nabi, så kommer du hitta den på engelska. Det finns pdf överallt. Man kan få tag i den, inshallah. Hadiserna som används, det är autentiska hadiser. Och vad är tanken? Nu är nästa fråga. Vad är tanken att vi går igenom den här boken? Tanken är att vi lär oss vad profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gjorde. Hur han gjorde, på vilket sätt han gjorde, i vilket tillstånd han gjorde det. Vi ska göra likadant som han. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, som du kanske bror inte känner till, syster. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ditt sändebud, den som du bör älska mest. Ditt sändebud, den som Allah subhanahu wa ta'ala har skickat den som rahma för oss allihopa. Vet ni om att profeten sallallahu alaihi wa sallam utförde bönen på minbar, på talarstolen, där imamen brukar göra khutba på fredagar, fredagspredikan. Han utförde salat där. Varför? För att säga till människorna, sallu, be, så som ni har sett mig att be. Kama ra'aytumuni usalli, be så som ni har sett mig att be. Allahu akbar. Så att mina dyrbara syskon, bönen, det har gått från profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam till sahaba. Och sen efter vidare till människorna. Och fram tills de har kommit till mig. Och jag har lärt min son detta. Och inshallah min son kommer lära sina barn. Och så vidare. Det ska gå vidare. Och det kommer att gå vidare, inshallah. Och vi måste veta. Det är vi som är behov av religionen. Det är vi som är behov av att vara kopplade med Allah subhanahu wa ta'ala. Det är vi som behöver Allah subhanahu wa ta'ala. Det är inte Allah som behöver oss. Så det är, om vi gör detta, så är det till vår bästa. Bönen kommer skydda oss på domedagen. Bönen kommer hjälpa oss på domedagen. Bönen kommer att skydda oss i graven, mina dyrbara syskon. Så att vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till detta och hålla oss på raka vägen. Inshallah, nästa vecka går vi vidare med författarens inledning och går vidare om ämnet, inshallah. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hjälpa oss. Och med detta sätter vi punkt på det. Jazakallah khair, barakallah fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.